Och då så är det också väldigt roligt att hälsa Ingrid Berg välkommen som nästa talare. Och du har ju ingått i den här kulturhistoriska forskarskolan vid universitetet. Och jag tror att du har arbetat med svenska eller nordiska arkeologers kontakter och expeditioner i Grekland ganska mycket. Precis, jag är en av de här som har tvingats in i tvärvetenskapen av Birgitta och company. Nej då, det är så i Sicilien, men exakt. Det blir väldigt spännande att höra. Tack så mycket. Tack, god morgon allihopa. Först vill jag passa på att tacka Riksantikvarieämbetet, Historiska museet och Vitterheten för möjligheten att vara här och presentera lite grann om min forskning och mina tankar kring arkiv och samlingar. Jag är, precis som Fredrik sa, då, arkeolog och arkeologihistoriker. Så jag forskar om svensk arkeologi i Grekland under sen 1800-tal. Och jag är då särskilt intresserad av frågor kring just representation, mediering av kunskap och kunskapsproduktionens villkor. Nu ska vi se om jag byter här. Ja, vad bra. Jag tänkte börja lite kort då att prata om min avhandling och egentligen de frågor jag har ställt i avhandlingen. För att sen komma in på lite grann mina tankar runt de arkiv som jag har använt mig av. Men min avhandling är då en mikrohistoria om den första svenska utgrävningen i Grekland. I Poseidon-helgedomen på Kalavreia som är en del av ögruppen Poros. På bilden här så ser vi initiativtagarna till den här utgrävningen. Det är Uppsala-filologerna Sam Vide och Lennart Kjellberg. Sam Vide blev senare år 1909 den första professorn i klassisk fornkunskap och antikens historia i Uppsala när då klassisk arkeologi, som vi idag känner som antikens kultur och samhällsliv, formeras som universitetsämne, så blir då en av de här männen ledande i detta. Och de här två herrarna grävde då i den här Poseidon-helgedomen under 2 månaders tid tillsammans med en grekisk arbetsstyrka. Och de blev väldigt besvikna, kan man säga, på fyndens kvalitet och återvände därför aldrig till den här platsen. Men grävningen då publicerades året efter i tyska institutet i Atens publikationsserie. Men intressant nog så har den här väldigt korta grävningen blivit signifikant just på grund av att det är svenska kroppar, de här två herrarna, som fysiskt har markerat ut ett territorium på grekisk mark. Det här leder då i förlängningen till de stora svenska arkeologiska projekten som Cypern-expeditionen och Asindegrävningarna på 1920- och 30-talet. Och senare också då till Svenska institutet i Atens formerande 1948. Och 100 år senare, år 1997, så blir Svenska institutet i Aten inbjudna att återuppta den här svenska grävningen på Kalavreia, som man också gjorde och bedrev då ett modernt forskningsprojekt från 97 till 2012, där jag även då ingick. Så i avhandlingen så är jag intresserad av den här ganska speciella kulturella praktiken, alltså svensk arkeologi i Grekland. Vad är egentligen den historiska bakgrunden till svenska arkeologers nu ungefär 100-åriga engagemang i Medelhavet? Och hur fungerade det klassiska arvet i svensk tappning? Varför är just arkeologi en sån här bra praktik att göra och som blir så otroligt symboliskt och laddad? Och jag har då närmat mig de här frågorna genom en analys av arkeologins sociala och politiska kontext i slutet av 1800-talet. Jag är intresserad av frågor som vem blev arkeolog och vilka kvaliteter behövdes det för att kunna stanna som arkeolog inom yrket? Och det här tror jag är frågor som vi alla kan relatera till idag och som jag visar att avhandlingen har ganska historiska bakgrunder. Jag är också intresserad av hur arkeologerna skapade föreställningar både om sig själva, alltså den arkeologiska självbilden, men också den kontext som befann sig i, det vill säga Grekland, där jag kan peka på både, som alltid i 1800-talsforskningen, rasistiska och koloniala föreställningar kring den andra då, i det här fallet Grekland och Grekland. Jag är också intresserad av vilka konsekvenser den här starka utländska närvaron inom grekiska arkeologi fick på platsen. Och en tredje intresse för mig handlar om hur arkeologiska utgrävningar och events blir till historiska händelser. Det vill säga, hur skapar vi historiografi inom ämnet? Och vad använder vi egentligen den här historiografin till?
Och det är väl här lite grann som också en problematisering av arkiven, känner jag, kan lösa upp några trådar. Så vi ska börja i Sam Wides personarkiv. Merparten av mitt källmaterial då när jag har studerat den här grävningen har hämtats från arkeologernas egna personarkiv. Både Sam Wide och Lennart Kjellberg blev professorer i Uppsala och båda har då personarkiv bevarade på Carolina Rediviva. Båda de här arkiven är osorterade och består av inlämnade handlingar nedpackade i såna här flyttlådor som vi ser här på bilden. Här är Wides hela arkiv som består av 6 flyttkartonger. Lennart Kjellberg är hälften så stor, 3 lådor. Och min ingång i det här arkivet då, det handlade om att försöka reda ut motiv och händelseförlopp under 2 månader år 1894. Och jag var särskilt intresserad då av den grekiska kontexten. Alltså hur fungerade samspelet mellan svenskar och greker, både på, på det politiska planet och i den då mer kanske privata utgrävningssituationen. Och jag var också intresserad av att hitta aktörer som inte riktigt hade lyfts fram i forskningen tidigare och peka på just hur arkeologin alltid har varit en kollektiv praktik. Men vad som framgick då under mitt arbetets gång var ju att Wides personarkiv inte riktigt innehöll den typen av information. Utan breven och dagböckerna då som främst fanns i det här arkivet, det centrerades runt hans persona. Och den bild då som medierades av de arkeologiska praktikerna var färgad av 1800-talets idéer om agency, alltså vem som har rätt till handling. Kunskapsproduktionen i det här arkivet är tydligt stratifierad enligt klass, röv, kön och raslinjer. Där de grekiska arbetarna, förmannen Pankalos och tillsyningsmännen inte alls räknas som kunskapsproducenter och därför finns inte heller deras röster bevarade i det här enskilda arkivet. Och det är viktigt att komma ihåg att 1800-talets grävningar, särskilt då de här lite mindre kända projekten som Calabria, de materialiserade sällan i egna arkiv, utan de existerar som fragment i arkiv som egentligen handlar om professorers liv. Och det här gör ju också att den tidigare forskningen som finns runt svensk klassiska arkeologihistoria har också centrerats kring de här individerna. Alltså de här stora männen, pionjärforskningen om man säger så. Man letar efter de här pionjärerna. Och utan att egentligen ha problematiserat det här så har forskarna, kan man säga, köpt arkivens beskaffenhet som en objektiv skildring av faktiska sakförhållanden. Men jag vill ju inte riktigt göra det. Så hur går man då vidare när informationen inte finns i det enskilda arkivet? Jo, jag hittade en liten ledtråd till andra aktörer i ett annat enskilt arkiv. Nämligen arkitekten Sven Kristenssons personarkiv på Lunds universitetsbibliotek. Sven Kristensson arbetade som arkitekt på den här grävningen 1894. Och där i hans personarkiv så finns det enda fotografiet från den här utgrävningen som föreställer greker. Och här ser vi då en man och en pojke som står inne i Poseidon templet under sommaren 1894. Och man ser här arkeologernas tält skymta där som en liten vit topp där i bakgrunden. Genom ett arkeologiskt etnografiskt projekt på Poros som har bedrivits från 2006 fram till 2012 under ledning av Yannis Chamilakis så har namnet på dessa män kunnat fastställas. Det visar sig nämligen enligt muntlig tradition att de här tillhörde familjen Makris som då, muntlig tradition säger, bodde i helgedomen fram till 1970 då helgedomen blev exproprierad av den grekiska staten för att bli en kulturarvsplats. Men ingenstans i de svenska arkeologernas arkiv så nämns någonting om den här familjen då. Så ägde de mark i helgedomen, fanns de på plats, det gjorde de ju uppenbarligen 1894. Var kan jag hitta information om de här personerna? Jo, då får man ge sig in i den grekiska arkivvärlden. Och grekiska arkiv är notoriskt svårtillgängliga. Många arkiv från 1800-talet har förstörts under olika krig och bränder då, som har hänt under 1900-talet. Men som tur var har Poros ett lokalt arkiv som fortfarande fanns relativt intakt. Och som ordnades upp för 5-6 år sedan och som nu ser ut så här.
Som tur var så hade jag då kontakt med Aris Anagnostopoulos, en grekisk antropolog som hade då bedrivit etnografiska studier på Poros under lång tid. Så genom min personliga kontakt fick jag då möjlighet att titta på det här arkivet. Det gick till på ett väldigt inofficiellt sätt med olika typer av middagsbjudningar, olika typer av tjänster och gentjänster skulle utbytas, nycklar skulle hittas för att få ingång då, för att få tillgång till det här arkivet. Som också är skrivet på en ålderdomlig form av nygrekiska som inte jag kan läsa, så att jag var tvungen att hitta då en tolk som kunde hjälpa mig att översätta de här dokumenten. Men det blev napp. Här fick jag reda på då att Makris-familjen hade ägt mark i helgedomen. De hade haft kodautvinning, oliv och citronträd. Och en vecka före den här grävningen så tog en av Makris-männen ut ett lån på sitt hus för att sedan kunna flytta sin kodautvinning till en annan ö. Och det är också möjligt då att mannen och pojken på bilden faktiskt arbetade på grävningen. Så här har jag kanske hittat ett exempel på hur arkeologi som praktik faktiskt intog människors liv och skapade både problem och förutsättningar under sent 1800-tal. Och det här är då exempel på hur arkeologihistoria kan närma sig etnografin och skapa mer komplexa bilder av praktikens realpolitik. Sista sliden. Så vad har jag då tagit med mig, kan man säga, av den här erfarenheten? En första är då såklart en insikt om det enskilda arkivets begränsningar. Samvides arkiv är en produkt av hans egen akademiska självbild. 1800-talets pionjärsideal samt rasistiska och koloniala föreställningsvärld har påverkat arkivets sammansättning. Det här får då två stora konsekvenser. Den ena är att olika typer av transnationella perspektiv, såsom då min önskan att hitta den här grekiska kontexten, försvåras. Och det riskerar i sin tur att vissa typer av frågeställningar blir förhärskade inom historieskrivningen. Det är helt enkelt enklare att skriva personbiografier över stora män utifrån de enskilda arkiven än de här mer komplexa analyserna av arkeologi som kollektiv praktik, just på grund av de enskilda arkivens materiella karaktär. Och ett steg på vägen här kan ju då vara att försöka lösa upp och synliggöra den här problematiken inom den egna forskningen genom att just diskutera enskilda arkiv som väldigt situerade materialiteter. Och det här kan göras då enligt olika arkeologiska metoder som min kollega Elin Engström kommer att prata om precis nu. Som en möjlig väg för att hitta liksom nya ingångar och röster i att studera arkivens materialitet. Ett annat steg som jag vill liksom slänga ut nu när det är väldigt mycket folk som arbetar inom ABM-sektorn här är att diskutera svenska arkivinstitutioners möjlighet att underlätta för forskare att få tillgång till utländska arkiv. Och det hade varit väldigt bra för mig då, det grekiska arkivet var svåra att få tag på. Och att det här skulle också kunna möjliggöra en mer problematiserande liksom, av den här nationella historieskrivningen som vi är väldigt vana vid. Så jag lämnar där, tack så mycket. Stort tack Ingrid, jättespännande. Och jag tror faktiskt att vi har tid för någon kort fråga medan Elin Engström gör sig färdig. Så är det någon som har någon direkt fråga till Ingrid så hinner vi definitivt med det. En blixtsnabb kommentar om de stora männen. Kan man inte problematisera stora män att sätta in dem i olika sammanhang? Alltså varför avfärda den möjligheten bara? Nej, självklart, det gör jag inte heller. Det ska vi göra. Men jag tycker också att alltså, den problematiserande personbiografin är ju en format som jag tycker att vi står och håller på med nu ett tag. Och jag tänker att man kanske skulle kunna hitta andra möjligheter alltså, där inte just personen är i forskningsfokus, även om det är på ett problematiserande sätt. Det är kanske lite det jag är ute efter, tror jag. Men jag håller med, självklart är det viktigt att prata om den personliga agencyn i 1800-talet, så är det ju.